Ja, så där, nu kan du just starta igång. Niklas Hedin ska just ut på ett av de sista träningspassen innan VM i Danmark. Efter lite oljespray på kedjan så är Niklas 80 kubikare körklar. Du är 15 år men ändå ingen nybörjare. Du har hållit på ett tag. Ja, jag började köra när jag var 3,5 år. 3,5 år? Ja. Kunde du hålla balansen då? Ja, det var knappt. Det var... Hur kom det sig att du har fortsatt med det här sen då? Nej, jag tyckte det var kul och sådär. Tyckte jag. Vad är det som är så kul då? Jag vet inte, det är farten och hoppen och allting. Laddad för VM i Danmark nu då? Ja, det är, allting stämmer perfekt. Cykeln går bra och allting. Det ska bli skitkul. Ser lite smutsig ut. Ja, det var lite skitigt idag. Det gick bra. Okej, och ganska svett blir man också? Ja, man blir det. Det är klart, det är varmt. Så trots att man har motor så är det ingen avslappnande sport där? Nej, fan, det kör fullt hela tiden. Det är mycket konditionskrävande sport. Det är det. I Gävle Dala i förra veckan. Han var med och tävlade. Det var tuffa tag. 9 killar fick föras till sjukhus, bland annat med benbrott, men för Niklas gick det bättre. Han blev världsmästare i sin klass. I eftermiddags rullade bevisen in i Ludvika på att Niklas och hans 80 kubikare är snabbast i hela världen. Hallå, hallå, hallå. Grattis. Får vi se på pokalen? Oj, det där är stor lycka, va? Ja, riktigt. Hade du räknat med att det skulle gå så bra? Nej, inte så här bra. Det är kul. Hur var motståndet då? Ja, det var hårt. Det var det. Det var folk från alla länder och som var nästan i Europa. Så det var hårt. Jag fick slita i alla hit. Banan var tuff och tuffa hopp och det var sten och trapphopp som man faller på 7 meter nerför. Det var 20 meter långa platåer och allt. Vad var det som gjorde att det gick så bra för dig då? Jag tyckte att banan passade mig alldeles perfekt och fick bra flyt helt enkelt. Det var det. Längst bak i tävlingsbussen står vinnarcykeln. Men alltihop höll på att gå galet eftersom det blev en spricka i ramen. Det här är pistyrhuvud här så jag fick sätta på den. Men det är det enda problemet, annars har det gått hur bra som helst. Det blir väldigt stora påfrestningar på maskinerna. Ja, det är det. Och helst när de har sådana hopp som de har den här. Det är inte alls lika som det är i Sverige. Det var en jättetuff bana här. Är du inte rädd när han är ute och kör? Jo, det är jag. Det är jag faktiskt. Men jag säger aldrig någonting. Sen är det till stor del tack vare dig som det här har blivit möjligt också. Ja, man sköter ju markservicen, mat och är det väldigt varmt så måste man ju dricka mycket och så allt. Det ska fungera allting runt omkring också. Nu kommer du ju fortsätta att köra 125 i framtiden. Ja. Blir inte det väldigt tufft? Jo, det blir tufft. Men det ska bli kul att prova på en ny klass. Tror du att du kan göra om det här i 125-klassen då? Ja, jag vet. Hoppas det. Fredrik, skulle inte du ha varit i skolan och börjat gymnasiet nu eller? Jo, det skulle jag ha varit, men jag har tagit ledigt. Så jag ska gå premiärdagen imorgon. Vad kommer de att säga då? Kommer de att säga att titta, det är världsmästaren som kommer? Ja, kanske det. Jag vet inte. Hur känns det då? Jo, det känns bra.